Jag har alltid varit intresserad av Latinamerika och sen när möjligheten kom att bara utvidga till ett land och uppleva en kultur som man inte har upplevt förut så var det ganska lätt val för mig att välja fatt Uruguay. Jag har nog gillat Uruguay här jättemycket. Det har varit jättelyckat utbyte och här är jättetrevliga människor och alla har varit jättevälkomna och jättesnälla. Jag har nog gillat jättemycket. Jag har gjort en hel del resor här också här i Uruguay. Punta del Este och Capolonia är två ganska klassiska och Capolonia är en sån jätteliten hippiestad utan elektricitet och det är nog faktiskt någonting som man inte ser någonstans i Finland eller någonstans annars, den där livsstilen där och tiden har lite spannat och det har nog varit en jättefin upplevelse. Att det är ganska litet och jättelugnt att här nog liksom, man säger att det här är Schweiz av Latinamerika och det känns nog lite så att här är nog jättesäkert finns.